använder Teltonika router så har du säkert konstaterat att de flesta routrarna har en liten IO-port under där man stoppar in nätaggregaten. Det har varit lite klurigt att få ut de kontakterna för att kunna använda ingången och utgången. En del har tänkt sig att vi får köpa en extra kabel och då har man behövt använda ett annat nätaggregat eller skarvat ihop saker och ting. Andra har jobbat med våra färdiga kablar och anslutit det till industriella nätaggregat. Oavsett vilket, det här har varit lite krångligt. Nu kan vi presentera en breakout-kabel för Teltonikas router. Och den här kabeln kopplar man då in rätt in i routern på ena sidan. Och på andra sidan då så kan man ansluta sitt nätaggregat där och så får man tillgång till alla de fyra signaler som är i porten för strömmatningen. Och på det här sättet så kan man enkelt då få ut till exempel larmkontakter eller styra någon form av elektrisk förbrukare. Och ja, det är ett superenkelt sätt helt enkelt att komma åt de här anslutningarna som tidigare har varit lite jobbiga. Den här finns att beställa på vår hemsida www.induo.com. Skulle du undra över något så kan du även chatta med vår kundtjänst där eller ringa oss på 08 659 43 00. Ha en fin dag, tack och hej!